Då har vi med oss VD för Hubster Group, Gustav Hesselman. Gustav, välkommen till den här intervjun. Tackar! Vi kan väl som så att vi börjar intervjun med att du berättar lite kort om din bakgrund. Mm. Civilingenjör från KTH. Försäljning och teknik är den röda tråden. Eh, har jobbat med SAS sen 2010 och kommer senast från Lasingo som VD, där, som är en marknadsplats för att boka bilservice. Och om vi då tittar på Hubster Group som bolag och också hur affärsmodellen ser ut. Skulle du kunna beskriva det lite mer? Mm. Habster är plattformen för att implementera projekt och strategiskt initiativ eh, i, från mellanstora till stora organisationer, från högsta chef ut till en en, eh, hela vägen ut till den enskilda medarbetaren och för detta tar vi då en licensavgift per användare och månad. Om vi då tittar på Liksom den organisatoriska delen i bolag. Vilka problem och vilka svårigheter är det ni har fokuserat på och varför har ni valt just dessa? Jo men det är ju svårt att driva igenom projekt och förändring i företag speciellt om det är stora. Lägger man bara till en enhet så skapar det problem. Lägger man till flera enheter eller i flera länder eller tidszoner eller kulturella skillnader bara att det är stora företag så blir det väldigt väldigt svårt. Och, och tittar man då på att ta fram ett projekt eller strategiskt initiativ är inte det svåra utan det är svåra är att driva igenom det. Och det finns ett uttryck som heter ”execution is everything” och det handlar om att få någonting utfört. Det vill säga att få rätt personer att göra rätt saker på rätt sätt och det är ju krångligt och det är det vi hjälper till med att lösa. Samtidigt som att ledningen kan följa utvecklingen av det här i realtid och även då vidta passande åtgärder för att öka på det här. Då. Och varför tror du att organisationer har så svårt just med exekveringen? Mm. Ja, men utöver att de är stora eller utspridda så är det liksom att, att förändra, förändring tas inte alltid emot så väl. Det är liksom, man blir lite rädd eller det är osäkerhet kring det. Och Kan det vara att det är flera led, då kan det, budskapet utvattnas. Och Över tid så blir det en slags trötthet så att man tappar fokus. Och det är precis vad vår eh, plattform hjälper till med att stötta så att det här drivs igenom. Liksom. Vi befinner oss just nu i en pandemi. Eh, upplever ni att covid har skapat ännu fler organisatoriska utmaningar för bolagen? Ja, man kan ju säga att förändringstakten har ju absolut ökat. Eh, och Förändringar är ju bra för vår verksamhet. Så att, eh, Det har ju det har gett oss bättre förutsättningar framåt. Om vi då tittar på konkurrenterna där ute. Hur ser själva konkurrenssituationen ut för er? Jo, om man tittar lite på landskapet så har man först strategifasen, så har vi projektfasen och där jobbar man med projektledningsverktyg. Och när man går över till implementation, Så att man ska driva igenom det, då jobbar man som regel med Excel. Och det är det verktyget vi ersätter. Då, då. Okej, okay. om, vi, om vi då tittar på... Spontant låter det som att ni kan vända er mot en väldigt stor marknad. Hur stor bedömer du att er adresserbara marknad är? Jo, den är stor. Den är väldigt stor. Eh, tittar man då på eh, SAS-marknaden för projektmanagement-projektverktyg eh, eh, så är den eh, 2020 6 miljarder dollar och beräknas öka 2026 till 10 miljarder dollar. Så den är absolut stor. Och om vi då pratar finansiella mål och tillväxtmål. Har ni några sådana uttalade mål i dagsläget? Mm. Vi är att eh, nå 500 miljoner SEK i eh, omsättning i slutet av 2026. och Det är ett resultat att vi gör rätt grejer i eh, rätt åtgärder i våran eh, strategiska initiativ i form av direktförsäljningen. Vi har våra partnersamarbeten och eh, vi har den internationella tillväxten och vår förvärvsagenda. Du nämnde ju där tidigare att ni har så att säga, vad ska vi säga, en prenumerationsbaserad affärsmodell. Eh, så det här med återkommande intäkter känns som en väldigt naturlig del för er då. Har ni några mål vad gäller just de återkommande intäkterna? Ja, idag ligger vi på cirka 50 i återkommande intäkter. Och målet är att i slutet av detta år, 2022, att närma oss 70 eh, men, men med tanke på att vi jobbar med så pass stora företag och organisationer så kommer vi se en accelererande ökning av den procentsatsen. Nu befinner vi oss i början av 2022. Eh, ni planerar att göra en börsnotering. Varför anser ni att det är rätt tid att göra den just nu? Och det kapital som tas in vid noteringen, vad ska det användas till primärt? Jo, men plattformen är på plats, teamet är på plats. Vi gör rätt eh, åtgärder i våra liksom, strategiska initiativ som direktförsäljningen, eh, partnersamarbeten, internationella tillväxten och förvärven. Och det här vill vi accelerera. Så noteringen gör ju att vi får de förutsättningar som för att accelerera den tillväxttakten vi vill nå. Och tittar man då på emissionslikviden så är det ungefär 50% det går till expansion och tillväxt och löpande verksamhet. Och det resterande 50% är för att öka på vår förvärvsagenda.